kontroversen med Alf Robertsson. Jag skjuter och rippar ner honom buss. Hallå, ja? Hallå? Ja? Ja, du hör så dåligt. Kan du tala lite närmare telefonen? Va? Va? Det hör så dåligt. Så hörs det bättre. Ja. Ja, det är nämligen så att jag är turnéledare för Alf Robertsson. Och kör omkring med en Mersa 608. Men Alf Robertssons buss, den har ni ju lämnat tillbaka idag. Nej, inte den bussen. Inte den bussen. Den andra bussen. Och den har gått sönder helt och hållet, så jag är inne på ett hotell och ringer här. Vet vad är det för registreringsnummer på den bussen? Ja, jag vet bara att det är 608. Men den är inte hyrd av oss. Ja, jag vet inte, jo, det måste den vara. Det säger killarna i bussen, ser du. Kan du titta vad det är för registreringsnummer på den? Ja, det är bara 608, säger de. Ja, men det måste ju finnas ett registreringsnummer. Ja, herregud, då får jag ta en taxi ut där bussen står. Hur sjutton ska jag göra då? Vi ska åka ner till Rislared imorgon, ser du. Det är första resan jag är ute med killarna på också, så jag börjar på det här företaget alldeles nyss. Ja, jag fattar inte bara vad det är för bussar ni har i. Ja, de säger att det är en Mersa-buss, va? Ja, men ja. Ni har ingen buss ifrån oss. Nej, inte från er. Den lämnar vi idag alltså till er. Den som Alf och company hade, va? Ja. Ja, den lämnar vi tillbaka till dig idag. Ja. Men den andra bussen som de hade också med sig efteråt, va? Den säger de att också hyrt ifrån dig, ser du. Var är de andra killarna? Ja, de sitter i bussen nämligen, ser du. Det är bara jag som fick ta taxi hit till hotellet och ringa. Ja, var är ni nu? Rissared. Du vet, kan inte jag hjälpa er så här? Det är ju långt härifrån, det vet du. Men jag kan ju få iväg en bil till er imorgon. Ja, men du är lite tekniskt kunnig och sådär, om man ska försöka förklara för dig hur det... Finns det inget flyg du kan ta ner förresten där? Nej. Nattflyg? Nej. Men du, vi får göra så här, jag får försöka ta reda på detta ordentligt så får jag höra av mig till dig igen. Ja. Det är det enklaste. Men i alla fall, du har ju fått den andra bussen, så långt är det bra. Ja. Ja, och den var okej. Ja. Och den är inte okej, ser du. Nej, men... Hur ser den ut? Vad är det för färg på den du har? Ja, den är blåsvart. Ja, innan rutan är också målad på sidan, va? Så inte man kan se ut eller in i den. Det känner jag inte till det. Men okej, vi hörs av oss igen, du. Ja. Tack ska du ha, Hans. Tack, du. Hej då. Hej.